Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar socialtjänstminister Camilla Waltersson Grönvall, Olivia Wixell, generaldirektör för Socialstyrelsen och Martin Valfridsson som leder delegationen för brottsförebyggande åtgärder inom socialtjänstens område. Under pressträffen kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgänglig på regeringens webbplats, regeringen.se. Hej och varmt välkomna till den här pressträffen. Med mig idag så har jag Olivia Wixell som är generaldirektör för Socialstyrelsen och Martin Valfridsson som leder delegationen för brottsförebyggande åtgärder inom socialtjänstens område. Ja, det undgår ju inte någon att vi har en mycket negativ utveckling när det gäller inte minst barn och unga som rekryteras, socialiseras in i kriminella nätverk och begår mycket grova brott med just kopplingar till kriminella nätverk. Och det här är ett stort och växande samhällsproblem. Där är socialtjänsterna oerhört betydelsefulla. Ja, helt avgörande. Och det är väldigt tydligt att våra socialtjänster runt om i landet just nu befinner sig i en väldigt tuff situation till följd av just den här ökade och mer komplexa situationen som dessutom späs på av desinformationskampanjen som ju också aktivt undergräver förtroendet för socialtjänsten samt att man har en stor personalomsättning och svårigheter att rekrytera. För regeringen så är det en oerhört viktig och starkt prioriterad fråga att förbättra tryggheten och säkerheten i vårt samhälle. Och det gör ju vi genom att bedriva ett lika systematiskt brottsförebyggande och förebyggande arbete som brottsbekämpande. Om vi ska klara den här utmaningen, om vi ska kunna förebygga sociala problem och brottslighet, om vi ska kunna främja trygga uppväxtmiljöer för alla barn och goda förutsättningar för alla barn och unga i Sverige, så är det helt uppenbart att det brottsförebyggande arbetet på olika sätt behöver stärkas. Och då är den helt centrala aktören i detta arbete socialtjänsten. Socialtjänstens mycket svåra, komplexa arbete med att både förebygga att barn och unga hamnar i kriminalitet och samtidigt arbeta målinriktat med beprövade metoder och insatser för barn och unga som befinner sig just i kriminalitet. Det är tydligt, samtidigt som vi ser den här uppgiften, att socialtjänsten inte är helt rustad för de här väldigt tuffa utmaningarna. Därför arbetar regeringen nu målmedvetet och strukturerat med att ge socialtjänsten bättre förutsättningar för att kunna arbeta just förebyggande. Och bland annat sker det genom framtagandet av en ny socialtjänstlag som kommer att presenteras senare under det här året. En av de åtgärder som är oerhört betydelsefulla, det är inrättandet av delegationen för brottsförebyggande åtgärder inom socialtjänstens område. Och det inrättades i slutet av förra sommaren. Det här är en del av flera initiativ och satsningar inom just det här området för att förhindra att barn och unga dras in i kriminalitet. Den här delegationen leds av Martin Valfridsson som jag ju har vid min sida här idag. Och det första uppdraget den här delegationen fick var att lämna förslag på hur förstärkningsteam inom socialtjänsten kan utformas och på vilket sätt den här funktionen bäst stöttar våra socialtjänster i arbetet med barn och unga. Och det här är en del av Tidöavtalet, ska jag också tillägga.
Vi är här idag, mycket glädjande, för att berätta om det stora intresse som finns för detta och att det nu finns 6 pilotverksamheter som är upprättade och som redan har påbörjat sitt arbete. Och med detta sagt så vill jag lämna över ordet till utredaren för Delegationen för brottsförebyggande åtgärder inom socialtjänsten, Martin Walfridsson, som ska få berätta mer om delegationens arbete. Varsågod, Martin. Tack för det. Ja, men som statsrådet sa så var vårt första uppdrag att föreslå hur man inrättar piloter inom förstärkningsteam. Och då har vi lyssnat på, jag tror det är 23 kommuner som vi har suttit ner med för att lyssna vilka utmaningar de möter. De utmaningarna har förändrats mycket snabbt de senaste åren. Man ser att rekryteringen av unga in i grov gängkriminalitet kan gå otroligt snabbt. Det ställer såklart socialtjänsten inför helt nya utmaningar. Man möter också ökade utmaningar av otillåten påverkan och annat. Så att vi har lyssnat noga på socialtjänsterna och övriga kommuners vädjan om hur man kan utforma de här teamen. Ett av uppdragen det var att föreslå vilken befintlig statlig myndighet som skulle kunna genomföra de här piloterna med förstärkningsteam. Vi gick igenom vilka myndigheter som finns såklart och kom fram till att den kompetens och det kunnande om beprövade arbetsmetoder som kan användas i arbetet med barn och unga i riskzon för gängkriminalitet, det finns hos Socialstyrelsen. Så under hösten så föreslog vi att det är Socialstyrelsen som ska härbärgera förstärkningsteamen. Vi ska föreslå minst 4 pilotkommuner. Intresset har dessbättre varit stort från kommunerna, så att vi föreslår att man går fram med 6 pilotkommuner. Vi hade nog faktiskt kunnat få flera, men någonstans måste vi börja. Det här blir för Socialstyrelsen ett betydligt mer verksamhetsnära sätt att arbeta, men vi föreslår inte att förstärkningsteamen ska jobba i handläggning av ärenden, utan mer på en strukturerad nivå med att stötta kommunerna. Vi har ju då valt ut, det har varit delegationen som ansvarat för att välja ut pilotkommunerna. Totalt, som jag nämnde, så har vi valt ut 6 kommuner. De kriterier vi har satt upp, det har ju varit såklart att man har utmaningar när det gäller unga som riskerar att dras in i kriminalitet. Vi har också lagt stor vikt vid att kommunen har en vilja att delta och att man ser ett mervärde i detta. Också beaktat om man har pågående utvecklingsarbeten där förstärkningsteamen skulle kunna stötta kommunerna. Vi har velat säkerställa att det finns en geografisk spridning på kommunerna och att det är olika storlek på kommunerna. Olika grader av utmaningar. 2 av kommunerna finns med på polisens lista över utsatta områden, eller har områden på polisens lista. Piloterna, som statsrådet nämnde, håller ju på att dras igång nu. Och delegationen kommer att följa pilotverksamheten och slutredovisa den delen av uppdraget till Regeringskansliet i juni nästa år. Här ser ni de 6 kommuner som vi föreslår. Det är Borås, det är Håbo, det är Kalmar, det är Sundsvall, det är Strängnäs och det är Uppsala. Vi har arbetat mycket snabbt, ovanligt snabbt för att vara en statlig utredning. Vi fick uppdraget i somras och här står vi och presenterar. Frågan är akut. Kommunerna behöver stöd. Tanken är att det arbete som Socialstyrelsen nu gör ska kunna växlas upp och att det ska kunna komma fler kommuner till godo. Vi ser från delegationens sida fram att tillsammans med Socialstyrelsen och de här 6 kommunerna samarbeta för att utveckla arbetet med förstärkningsteamen. De kommer att utformas lite olika och vi kommer följa det där noga.
Men jag tror jag stannar där och lämnar vidare till Socialstyrelsens generaldirektör. Mm. Tack så mycket. Och Socialstyrelsen är ju en kunskapsmyndighet som har i sitt grunduppdrag att arbeta för att stödja socialtjänsten i kommunerna och inte minst arbetet med barn och unga, och där ingår ju också det brottsförebyggande arbetet. Och i det här arbetet så ska vi tillsammans med delegationen, som Martin Walfridsson sa då, utforma, koordinera och bemanna de här förstärkningsteamen. Det blir ett delvis nytt sätt för myndigheten att arbeta för att vi ska överbrygga det här gapet som finns mellan nationell kunskap och det lokala arbetet. Och vi kommer att arbeta på plats i kommunerna så att det blir ett verksamhetsnära stöd som ska vara relevant för kommunerna. Vi har haft en löpande kontakt såklart med de här kommunerna inför presentationen idag av kommunerna för att ta reda på vilka behov som finns, och helt kort kan de egentligen omnämnas som att det är både behov av att få stöd för att implementera bästa tillgängliga kunskap, få stöd för att upprätta fungerande samarbetsstrukturer som är beprövade. Men också övergripande frågor som att kartlägga, analysera arbetet och följa upp arbetet. Och det blir kommunernas behov och kommunernas erfarenhet som ligger till grund för hur det här teamet kommer att utformas. Men Socialstyrelsen har rekryterat personer som har en lång och bred erfarenhet och djup erfarenhet av social barn- och ungdomsvård. Vi har även personer på plats, och vi har också kompetens såklart inom juridik, inom forskning och vetenskap, psykiatri, funktionsnedsättning, pedagogiskt stöd som kan vara betydelse här, och också samverkan. Och vi har de strukturerna också för att samverka på nationell nivå med skola och polis och hälso- och sjukvård som kan behövas för att förstärka det kommunala arbetet. Hur de här teamen sätts samman då, det beror på vilket behov de enskilda kommunerna har. Men som sagt, vad det handlar om att arbeta kunskapsbaserat med risk- och behovsbedömning om hur man förhindrar att barn återfaller i brott och också möter normbrytande beteende. Och att kartlägga, analysera och följa upp för att bättre kunna överblicka och bedöma om kommunens arbete fungerar väl på det här området, om man arbetar bra på ett bra sätt på alla preventionsnivåer med mera. Vi kan också ge stöd till lokala insatser och arbetsformer och stöd för ett systematiskt kvalitetsarbete. Och som sagt var, stöd för samverkan. Och samverkan kan handla om de här etablerade samverkansformerna som sociala insatsgrupper som kommunerna i det här fallet kan ha eller ha till viss del. Och också samverkan skola, polis, socialtjänst och fritid. Och här kan man ha de här strukturerna upprättade, men de kan också ha vissa gap, till exempel när det gäller samverkan med förskolan eller samverkan med fritidssektorn eller samverkan med barn- och ungdomspsykiatrin, som är något som kommunerna särskilt har lyft fram som en utmaning. Vi kommer ju inte ha nytta av det här bara i de här sex pilotkommunerna, utan meningen är ju också att Socialstyrelsen ska skaffa mer generell kunskap om hur vi kan stödja kommunerna i deras praktiska arbete, och vi kommer att samla både erfarenhet och lärdomar, sammanställa det och låta det spegla vårt nationella stöd som vi har till samtliga Sveriges kommuner. Här handlar det ju också inte om en engångsinsats under ett år, utan också att stödja kommunerna i ett långsiktigt hållbart arbete för att arbeta brottsförebyggande. En del kommer att göra som akuta insatser, en del som insatser som ska finnas kvar över många år för att vi ska kunna skapa, som statsrådet sa, de här trygga uppväxtmiljöerna för barn och ungdomar. Och vi kan säga att vi har fått en väldigt god start, för att engagemanget är djupt och omfattande i kommunerna som har på ett generöst och öppet sätt delat med sig av behov och erfarenhet. Och vi har en god fart framåt. Vi har ett gemensamt mål i att motverka att barn och ungdomar hamnar i kriminalitet, skapa de här trygga miljöerna för barn och ungdomar att växa upp i, och har väldigt stora förhoppningar om att det här ska vi kunna göra tillsammans på ett bra sätt. Och då lämnar jag över till statsrådet. Tack så mycket.
Ja, att komma till rätta med de samhällsutmaningar som Sverige nu står inför, det är ju både väldigt komplext och det kräver ett väldigt ihållande och långsiktigt arbete. Det här kräver ju en medvetenhet, kunskap, ett stort engagemang och också en hög grad av prioritering från alla samhällets olika aktörer. Och därför så är det naturligtvis oerhört glädjande att se det engagemang som finns för att stärka och utveckla det sociala arbetet runt omkring i vårt land. Jag och regeringen är väldigt tacksamma mot att det finns flera modiga kommuner som kommer att delta i den här pilotverksamheten under året. Det kommer att vara oerhört betydelsefullt i vad vi kan göra vidare. Och slutligen idag så vill jag rikta ett direkt tack till alla er som arbetar inom socialtjänsten, skolan och alla andra viktiga samhällstjänster och aktörer för att hjälpa barn och unga att hamna rätt i livet när stödet kanske inte alltid finns där. Era arbetsinsatser har aldrig någonsin varit viktigare. Vi lever i en tid med stora utmaningar, med stora problem. Men nu tar vi steg för steg, reform för reform, så vänder vi den här utvecklingen och vi gör det för att kunna återuppta tryggheten i vårt samhälle. Tack så mycket. Och därmed så öppnar jag upp för frågor. Tar vi här nere. Ja, jag undrar, kan du berätta någonting mer, Olivia Wigzell, om hur de här teamen ska arbeta? De ska vara på plats, men också centralt. Eller? Och hur är det tänkt att det sen framåt ska se ut när de här pilotkommunerna har arbetat färdigt? Mm. Ja, men det kan ju vara till exempel om jag konkretiserar att genomföra utbildningar i en metod. Att ta fram och se hur man kan skaffa mer kunskap på områden där man inte har idag metoder, till exempel uppsökande arbete har kommunen efterfrågat. Så utbildning, metodstöd, för hur man bedriver uppföljning för att se att de också insatser man ger har den effekt som det ska ha. Hur man till exempel skapar ökad delaktighet med familjer, enskild barn, unga. I de här samverkansstrukturerna, hur man kan göra för att få med alla delar, alla aktörer som behöver vara med för att barn och unga och grupper av barn och unga och områden ska få ett stöd från alla delar. Det kan också vara, om vi kopplar till den frågan som många kommuner lyfter fram, kontakter med barn- och ungdomspsykiatrin och barn- och ungdomshabiliteringen i hur man beskriver ett behov av stöd från barn- och ungdomspsykiatrin, så att det ska bli lättare för barn- och ungdomspsykiatrin att ge ett snabbt och effektivt stöd och bemötande och vårdinsats till den enskilde. Så att just de länkarna kan vi hjälpa till med också mellan kommun och region. Så bara som exempel. Mm. Men är det meningen att personal från Socialstyrelsen ska finnas på plats i de här kommunerna? Ja, inte hela tiden, det tror jag inte kommunerna vill, utan det är meningen att, ja, det är meningen att vi ska finnas på plats till exempel och bedriva utbildning, till exempel och titta på hur man kan strukturera det här samarbetet som kan ske till exempel i form av SIG och SSPF som det heter. Så absolut, och att man ska ha en enkel ingång och kunna ställa juridiska frågor till exempel, hur kan vi utforma det här avtalet med den här aktören så att vi kan använda det i vår dagliga verksamhet. Och att utbilda personalgrupper och att titta på uppföljningssystem och systematik i arbetet och hur man gör kartläggningar med mera. Så att vi kommer att vara på plats, men vi kommer ju att vara på plats när kommunerna vill det och när man har de behoven. Så att tillsammans så tänker jag så småningom så kommer det bli så att vi får skriva avtal eller överenskommelse med de här kommunerna. Vilken typ av stöd vi ska ha och hur vi ska komma ut och vad vi ska göra så att det blir konkret. För det är det här stödet handlar om, ett väldigt konkret arbete från bägge parter. Jag tror säkert Martin kan fylla i lite där. Men jag tycker det var en bra sammanfattning av generaldirektören.
Det viktiga att understryka är att det är i pilotverksamhet, så att de kommer ju utformas delvis olika för att kunna dra slutsatser av vad är det som ger mest effekt och vad uppfattar kommunerna som mest värdefullt i stöd från statens sida. Så att, och sen så småningom, det här ska ju bli en permanent verksamhet, så att det kommer ju då delegationen tillsammans med Socialstyrelsen att skriva fram ett förslag om hur det här ska utformas. Ekot. Hur skiljer sig såna här förstärkningsteam jämfört med SIGD och sociala insatsgrupper till exempel? Vad blir distinktionen i deras arbete? Sociala insatsgrupper, det formas ju på lokal nivå och det kan formas till exempel för en enskild person eller en grupp av personer. Och där jobbar man lokalt för att ge de här personerna det stöd som man behöver utifrån individuella behov. Där tar man ofta avstamp i det man kallar för riskfaktorer och skyddsfaktorer och en bedömning av vad det finns för insatser att erbjuda. Medan förstärkningsteamen ska jobba mer på en övergripande nivå i kommunernas socialtjänst. Vi ska inte jobba med enskilda ärenden som sociala insatsgrupper då handlar om. Där behöver man dela information också om de här personerna. Så vi ska arbeta till exempel för att se till att man kan tillämpa de metoder som vi vet fungerar. Till exempel för föräldrastöd eller för att motivera barnet och den enskilde att till exempel ta hjälp, eller för den delen det är både tidiga brottspreventiva insatser såväl som att hjälpa till med avhopp och att avsluta en kriminell bana. Så att hjälpa till med allt det på en mer övergripande nivå i kommunen men inte i de enskilda ärendena. Så att det är helt olika saker. Individ och sen hur socialtjänsten arbetar med enskilda individfall såklart, men också på en universell nivå i kommunen. Just det, lite mer strukturellt då? Ja, det kan man säga. Ja. Kompetensfrågor, precis, struktur och systematik och tillgång och också hur man på lokal nivå då använder bästa tillgängliga kunskap när det gäller metod och insats med mera. Mm. Vad gäller de här utvalda kommunerna då? Vad behov och erfarenheter kring unga som hamnat på glid då? Så är det sådana kommuner som ni bedömer har varit särskilt utsatta på något sätt, eller som haft en hög andel av barn som hamnat på glid? Ja, vi har verkligen tittat på det, att förstärkningsteamen ska ju stötta kommunerna, då är det viktigt att det finns en problematik och växande problematik. Däremot så är de ju väldigt olika skeden, de sex kommunerna i detta. Jag nämnde att två har ju utsatta områden. Andra har begynnande tendenser av att unga dras in i gängkriminalitet. Så vi har velat ha kommuner av lite, som jag nämnde, både olika storlek men också olika utmaningar. Men alla sex har utmaningar när det gäller att unga dras in i gängkriminalitet. Ja. Då går vi över till enskilda.